Zombie apocalypse. Kasjopeja, Kasjopeja, och inte hon från Melodifestivalen. Big Bang Kasjopeja, även om jag vill säga det. Den är 20 mm, den har 16 skott. Den är gjord av Jorge. Den är på 140 gram. Ja, brukar vara rätt övertygande faktiskt. 20 mm så är en sån mellankaliber som är ändå rätt bra beroende på hur de är packade. Men Jorge gör fina grejer. Så vi drar iväg den. Då kör vi en Big Bang Kasjopeja. Big Bang Kasjopeja. Ja, som sagt, säkerhetsavstånd. Så det är viktigt. Vad händer med tårtan, ser ni? Helt sinnes. Sånt här kan man aldrig förutspå. Ni ser. Så Big Bang Kasjopeja var verkligen en Big Bang. Det är bra med alla, det är ingen fara. Men ni ser. Allt kan hända. Säkert står stående. Ha det bäst. Hej.